tillbaka. Det här i början ansågs ju som den lilla scenen. Och vi tänkte att vara bra. Så fick vi syn på den. Och alltså där inne i klubbhuset. Vi kan se något. Det är jävligt coolt. Det är massa lampor och skit överallt. Men det är jävligt ljuddämpat. Här ute. Det finns inte en jävel som undgår oss. Oavsett vad de är. Så vi tänkte att vi tar den nu. Den är inte så mycket som Burger Fans.
stor rock är för oss detta. Och detta är fast magen. Det är en att jag var igång nu. Det är en tid att jag var igång nu. Det är en tid att thank you.